Kampanjen Mitt Kors syftar till att visa sympatier för de kristna som förföljs för sin tro. Inom Svenska kyrkan har man fattat misstankar om dolda agendor och onda uppsåt, vilket med rätta har skapat reaktioner som man bemöter efter bästa förmåga. Så här svarar man på frågan om korset betraktas som okristligt. Hej! Nej, kyrkan menar självklart inte att korset är okristligt. Sen bjuder man på ett märkligt tillägg. Sverige är inte kristet. Religionsfrihet råder. Nog låter det som att Svenska kyrkan menar att ett kristet land inte kan ha religionsfrihet. Det kanske ligger något i det, men det som åsyftas är nog att Sverige inte längre har någon statskyrka. Och att Sverige inte har någon statskyrka borde göra kyrkan lite generad över de privilegier som man har jämfört med till exempel humanisterna. En persons medlemskap i kyrkan kan instiftas av föräldrarna och gäller till personen aktivt väljer att gå ur. I andra livsåskådningsförbund måste man välja att gå in. Staten bjuder Svenska kyrkan på insamlingen av medlemsavgiften. Det är en tjänst som kostar åtskilliga miljoner som vi ger kyrkan gratis. Och apropå medlemsavgiften så är den 1% av din lön, vilket sannolikt handlar om ganska många tusenlappar per år. Enligt Aftonbladets granskning används dessa pengar till personalens privata nöjen, till resor och till fester. Ta dig gärna en funderare på om du kan klara dig utan medlemskap i Svenska kyrkan. Därefter, besök gärna uturkyrkan.se.